Jag är från Värmland. Jag har ingen bil. Tack så hemskt mycket. Jag ber att få tacka mina medspelare. Marie, var hon nu är. Ja, mina medspelare. Spelar ingen roll. Tack så hemskt mycket. Jag fattar ingenting. 35 poäng. Jag har inte förberett någonting, men jag instämmer i föregående talare som sa väldigt mycket bra. Tack, bröderna. Tack, var han nu är. För en fantastisk... Det är det. Bra säsong. Vi hoppas vi ses i september, oktober. Och tack än en gång. Alla. Tack. Grattis.